Jo, Ebba Busch Thor, du tycker att svenskar som deltar för IS i terrorverksamhet i Syrien och Irak, att de är landsförrädare. Vad bygger du det resonemanget på? Ja, det här är ju en väldigt extrem form av våldsbejakande ideologier som har som syfte att utplåna de delar av världen som inte tycker likadant som de själva. De är beredda att begå hemska handlingar, mörda systematiskt och våldta systematiskt i den ideologins tankespår. Nu vill du att både svenska och utländska medborgare här i Sverige som reser till Syrien ska kunna dömas för landsförräderi. Alltså, har du juridisk grund för att även utländska medborgare ska kunna dömas för det? Ja, lagstiftningen för landsförräderi idag innefattar även personer som inte är svenska medborgare som på något vis har uppehållstillstånd i Sverige, och det tycker vi är rimligt att det ska göra även fortsatt. Straffsatsen och straffskalan för landsförräderi är idag mellan 4 år till livstid, och vi tycker att det är viktigt att man inte kan begå den här typen av handlingar utan någon som helst påföljd. Det här förslaget, det är ett av 7 som du lagt fram idag mot våldsbejakande extremism. Tycker du att svenska politiker har varit handlingsförlamade i de här frågorna? När ungefär 300 personer under 3 år har kunnat resa till Syrien och Irak och delta i massmördande systematiska våldtäkter utan några som helst påföljder, då är det uppenbart att vi har gjort för lite i de här frågorna. Och det är därför det är viktigt att vi inte bara ser detta som ett hot och ett problem, utan någonting som vi är beredda att agera för att stoppa och visa i handling att det inte är acceptabelt. Till sist en helt annan fråga. Du var väldigt noga med att tala om för mig att du kommer inte prata om moral ikväll. Varför är det så viktigt? Moral är inget ämne. Däremot så kommer jag på olika sätt att lyfta fram hur vi kan slå vakt om de värderingar som vi som land bör hålla högt. Frihet, mänskliga rättigheter och demokrati. Kampen mot IS är ett hot mot det. Frågan om hur vi ser till att samhället håller ihop och att vi bekämpar utanförskap är en annan sån fråga. Ja, tack så mycket. Tack så mycket.